Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag hoppas allting är bra med er. Jag har en skoldag på distans idag. Egentligen har vi ingenting på onsdagar. Det är onsdag idag. Vi fick flytta torsdagens lektion till onsdag. Och sen så fanns det ingen sal vi kunde vara i, så vi fick ta det på distans istället. Där. Kan du ta denna stolen? Kan du lägga dig där? Vi har lite rast nu. Men jag fick sitta i den obekväma stolen. Siri ligger fortfarande här. Alltså man kan inte så här typ gå på toa och sånt när Siri är i kontoret, för då tar hon stolen. Nu när det är rast så ska jag bara passa på att ta av alla lakanen och sånt, för de ska tvättas. Alltså ni ser där. Där är det ju liksom. Det är båda katterna som har gjort det där. Och Siri ligger där uppe. Alltså hon är så busig. Alltså ni kan se det på henne. Kolla, hon vet inte var hon ska ta vägen. Hon bet av en bit av väggen där också nu. Men gud, Siri, akta så du inte ramlar ner. Alltså hon är så busig nu. Alltså hon blir ett litet mål. Oj, shit, herregud. Siri, var försiktig. Oj, nu är det kaos. Hon blir alltid galen när hon är där uppe. Och så ligger hon där uppe och rullar runt och klöser sönder väggen. Och så håller hon på att ramla ner. Alltså jag håller ju på att få hjärtinfarkt. Alltså när jag ser det. För att jag är så rädd att hon ska ramla ner. Selma ramlade faktiskt ner en gång. Och slog sig ganska mycket. Och Selma är ändå liksom den smidiga av de två. Det är inte Siri. Så jag är... nu är hon helt galen i sängen. Men jag blir lite arg på dem när de förstör väggarna. Och liksom så här. Alltså de båda två är väldigt duktiga på att klösa och så. Så det är inte så att de inte har någonstans att klösa. För att de klöser väldigt mycket på de här deras klätterställningar, och sen så klöser de jättemycket på deras såna här klösbrädor som vi har satt upp på väggen. Och de klöser ju extremt mycket på soffan. De tror ju att det är en klösmöbel. Och ja, vi låter ju dem, för vad fan. Alltså de behöver ju klösa. Man får lite så här förvänta sig att en katt kommer klösa om man skaffar en katt. Men det är liksom så här på våra möbler, så det spelar inte så stor roll egentligen. Men när det är väggen. Det är bara att det blir väldigt jobbigt sen. Men sen samtidigt, eftersom de har gjort det, så känner jag inte så här att det gör någonting om jag typ får för mig att jag ska sätta upp en hylla eller någonting på den väggen. För då måste jag ändå, eftersom jag ändå måste återställa att de har ätit av väggen, så gör det inte så mycket att jag behöver återställa att jag typ har satt upp någonting på väggen då. För då måste jag ändå fixa väggen. Klockan är nu 15.03. Jag har så här uppdaterat min mobil. Det gjorde jag till i iOS 16, tror jag det var. Så man kunde så här göra bakgrunden själv. Så det satt jag och pillade mig innan. Men jag känner inte att jag kommer någonstans. Alltså jag har lite så här fastnat i uppgiften. Så då är det inte lönt att sitta där och hålla på. För det blir ändå ingenting av det.
Alltså jag har ju palettblad ute på balkongen. Dessa här. Och de ska ju få flytta in. Alltså jag behöver typ rädda dem. För de har typ växt för mycket och ja, det är lite kaos. Den här ser ganska ledsen ut också. Men den, alltså, den har ju blivit så jävla hög. Sen har de så här växt fast sig i jorden under. Alltså jag hade typ behövt plantera om den till en större krik. Oj, kolla som den är här på denna sidan. Men jag tänker också att jag kanske ska klippa av en bit och få en stickling på det så att jag kan plantera två stycken i samma kruka så att den ser mer buskig ut liksom. Om jag knipsar av den här och här kanske. Så. Ta av lite blad på den hela. Alltså det som är bra med palettblad och så att det växer så snabbt ju så. Man kan lätt göra så här. I med den i vatten. Nu tar jag ganska stora sticklingar för att jag hoppas på att de liksom ska få rötter ganska snabbt. Och så att jag kan plantera dem ganska omgående. Nu med den också. Så får vi se om det funkar bra eller inte. Jag brukar annars bara typ, alltså när jag har tagit sticklingar innan så har jag bara tagit typ en sån här liten. Tagit av typ alla blad. Typ så här. Och satt ner en sån liten. Men förhoppningsvis så funkar detta också bra. Regnar jättemycket. Men skit i regnet, idag ska vi göra någonting jättekul. Jag ska nämligen åka på second hand. Och ni ska få följa med. Jag måste alltid kolla krukutbudet. Den här på en halvväg inmålad i samma nyans som väggen. Så fint. Den här var så fin bara som den är. Jag letar efter nya stolar till kök och vardagsrum. Alltså jag var så nära på att köpa den här lampan. Den ser ut precis som en svamplampa. Tips är att kolla på gjutjärn på loppis. Det är bara att jag tvättar av dem och sen ser de ut som nya igen. Okej, nu är denna loppisen avklarad. Jag hittar inte så mycket fina grejer så här på möbelfronten. Men ja, det var helt klart fina saker. Men de filmade jag till er. Men ingenting som jag så här kände att, oj, att jag liksom så här, det måste jag köpa. Men jag hittar kläder. Jag köpte 3 skjortor för 30 kronor. Men de visar jag när jag kommer hem. Nu tänker jag att jag ska köra till Erikshjälpen. Titta alltid i såna här små lådor. Här kan man hitta så himla mycket. Det man minst anar. Alltså den här sittpallen var så fin. Och även det här sängbordet. Och de här stolarna ville jag så gärna köpa. De var så himla fina. Då var Erikshjälpen avklarat. Jag hittade lite små grejer. Alltså jag försöker filma så mycket som möjligt, men alltså det är så mycket folk i affärerna.
Och det är liksom svårt att så här, både titta på sakerna och filma. Och sen om man verkligen vill ha någonting och se någonting snyggt, då måste man ju liksom vara snabb och ta det, för annars tar någon annan det. Men nu så kör vi till Pingstkyrkans loppis. Alltså förra gången jag skulle köra dit, jag hittade, alltså det var jättesvårt att hitta. Jag kom helt fel, så jag hoppas det går bättre denna gången. På mina nycklar. Så vi får se om jag kommer, eller framkommer jag ju, men kanske inte helt rätt. Gissa en gång om det blir rätt denna gången. Svar nej. Alltså den vägen som kommer upp när jag använder GPSen, den finns inte. För den vill att jag ska svänga åt ett håll jag inte kan svänga. Den kanske är dåligt uppdaterad eller någonting, men det går liksom inte att köra den vägen. Så det är så dumt på den vägen jag kör nu. Det finns liksom inga så här ställen där man lätt kan vända, utan jag måste. Nu fick jag köra så här ända typ till universitetet och vända där inne på en parkering och sen köra tillbaka. Jag åt nästan klistermärket. Är ni redo för en haul? Jag hittade faktiskt ganska mycket saker. Och någonting som jag vanligtvis inte brukar hitta, det är kläder. Det är inte någonting jag brukar ha jättestor tur med när jag är på second hand. Men den här gången så hittade jag faktiskt 4 plagg. På den första loppisen som jag var på, där hittade jag 3 skjortor. Alla kostade 10 kronor styck. Så den här första vita skjortan fastnade jag för på grund av mönster som är broderat på skjortan. Jag tyckte den var jättesöt. Och den här tänker jag att den blir fin att styla med ett par jeans. Sen har vi skjorta nummer 2. Luktar lite inte så gott. Men den här har jag tänkt att jag ska ha under stickade västar och sånt här. Jag tycker det är snyggt med skjortor under det. Sen har vi den tredje och sista skjortan. Väldigt färgglad, randig. Tänker också att den här blir fin till ett par jeans. Sen inne på Pingstkyrkans loppis så hittade jag typ den snyggaste jackan någonsin. Den är väldigt svår att visa upp. Men så här, leopardfärgad pälsjacka. Det är inte riktig päls. Den här kostade 249 kronor. Och alltså jag blev kär direkt när jag såg den. Och så tog jag den till provrummet med lite andra jackor. Och jag, alltså det var storlek 40. Jag bara, alltså, jag tror inte det kommer passa mig. Och jag bara, snälla passa. Men alltså den passade, den är till och med lite stor för mig. Men alltså, jag älskar den här. Den är så snygg. Det här är exakt min stil. Om vi går vidare med sakerna som jag köpte på Pingstkyrkans loppis. PMU heter det, tror jag. En sån här glasskål. Jag tycker såna här är så himla fina. Vi har faktiskt inga i det här mönstret. Så den här var jag tvungen att få med mig hem. Den kostade 12 kronor. Sen så hittade jag den här superfina ljuslyktan. Väldigt fin form. Jag tycker om att den är rund så här och att det går in lite. Inte helt symmetrisk liksom. Jag tror att det blir ett väldigt fint sken när man har ett litet varmljus här i. Och den här kostade också 12 kronor. Sen så hittade jag de här 2. Jag tror också att det här är ljuslyktor. Även de här kostade 12 kronor styck. Alltså jag älskar ju sånt här glas som har lite olika textur liksom och är lite så här frostat och så. Alltså jag tycker det är så himla fint. Men de här behöver man ju inte ha som ljuslyktor. Man hade kunnat använda de här som små skålar och typ servera lite nötter i eller något sånt. Alltså man kan ju använda saker till mer än vad de egentligen ska vara till. Och sen så köpte jag 2 grejer på Erikshjälpen. Jag köpte den här. En sån här som fördelare, eller vad man ska kalla det. Jag antar att det här är till bestick, att man ska ha det i besticklådan och så kan man dela upp besticken. Men jag tänker att man kan ju använda det här till mycket annat. Dela upp sitt smink, man kan ha det här i skrivbordet, lägga sina pennor och sånt. Alltså bara fantasin sätter ju gränser. Och jag gillade att den är i metall. Och den här kostade 25 kronor. Jag köpte ju faktiskt 3 grejer på Erikshjälpen. Jag glömde bort de här. Jag hittade en hel påse med knoppar.
Så här, vita knoppar. Hela den här påsen kostar 60 kronor. Nästan alla har också en tillhörande skruv. Men jag tänkte att det här är så smart att ha hemma. Om jag exempelvis får för mig att jag ska göra om i köket, så har jag knoppar till typ alla luckor. Eller om jag skulle köpa någon möbel där jag vill byta ut knopparna. Och de här kan man ju bara spraymåla också. Så kan jag göra dem till vilken färg jag än vill. Jag har inte ett exakt ställe där jag vill använda dem just nu. Men alltså det var för bra för att låta dem ligga kvar. För alltså man kan ha så mycket nytta av dem här. Sen mitt sista kör. Terrakotta kruka med kruka och fat. Alltså jag tror nog kanske inte att de här hör ihop från början. Men de såldes som en. För ni ser det i olika nyanser. Men jag älskar såna här terrakotta krukor. Jag tycker det är jättesnyggt. Och särskilt när de så här inte är helt nya. Så de har lite så här skavanker på sig. Då tycker jag de är ännu snyggare. Och det var faktiskt allting som jag hittade på min lilla second hand-runda idag. Nu är i princip hela mitt hem nästökat. För att jag skulle filma allting jag köpt. Sen så har jag faktiskt hängt ut alla kläderna jag köpte här. Jag tänker att de får lufta här över natten. Och sen efter det så tvättar jag dem. Så kommer förhoppningsvis all doft försvinna. Jackan kommer jag ju dock inte tvätta. Utan den får bara hänga på luftning. Men skjortorna kommer jag ju tvätta. Ja, då var det jag som hade glömt bort att jag hade lovat Sebbe att jag skulle köra och hämta honom efter jobbet. För att vi skulle in på Ikea och köpa en torkställning. Så nu måste jag skynda mig till Ikea. För han har redan slutat och väntar på mig. Oh my god, vad pågår! Fucking kaos! Jag hittade Sebbe. Du gjorde det. Det var jag som hittade dig. Ja. Den här känns ändå ganska nice. Ja, men det är den jag tänkte vi skulle köpa. Den här. Hur är den? Så ska vi ha. Men det får ju plats mer på den andra. De håller på att bygga om, alltså här, där man bistron heter det. Och så tänkte vi då, ja men då är den stängd. Så köpte vi fryspizza. Så tänkte vi ska äta den när vi kom hem. Men de hade gjort en sån här liten krypin där man kunde köpa korv och glass. Och jag ville jättegärna ha mjukglass. Men Sebbe ville äta korv. Så jag ska köpa korv till mig också. Så att vi kvällsmaten här. Den var jättegod. Mm, den brukar. Den brukar vara god i affären. Ja, men inte så här god. Vi köpte en till sån här torkställning. För att vi har slutat använda torktumlaren. Men när vi så här tvättar, alltså strumpor, kalsonger och såna här saker. Och även sängkläder och sånt, så räcker inte en. Så vi behövde ha en till så att vi har plats till att hänga upp allting. Alltså vi var på Lidl också. För att jag behövde köpa en ny body lotion för min var snart slut. Och det här är skitbra budgettips. Jättebra. Den är väldigt dryg, räcker länge. Luktar skitgott. Och kostar typ 15 spänn. Och sen så hade jag även sett att de denna veckan hade sån här BH till, de kostar 79 kronor. Och min ena BH, alltså den behövs slängas. Så så här vit bara. Och så är det sån, gud vad mycket den luktar. Och så är det så här skönt material liksom. Det var ju främst det jag ville köpa. Och så tänkte vi att vi skulle handla lite mat som vi behövde. Men alltså, där fanns typ ingenting på Lidl. Det är en stor anledning till att jag inte handlar så mycket på Lidl mer. För alltså vår närmsta Lidl-butik, jag har sagt det innan, jag säger det igen, alltså den är ganska dålig. Många gånger när man kommer dit så alltså, är där ingenting. Alltså det var helt ledsamt. Det fanns typ ingen mat kvar. Alltså jag köpte bara body lotion och BH. Och sen så fick vi köra till Maxi.
Så det är därför jag nu på senaste tiden bara handlar på Maxi. Alltså priserna skiljer sig inte så mycket, helt ärligt talat. Inte om man handlar på extra pris och så här, som jag alltid försöker göra. Och sen så finns liksom allting på Maxi. Alltså jag är så trött på att behöva åka till två olika affärer. Alltså jag har inte tid med det just nu. Jag har verkligen inte det. Så nu, det blir Maxi. Jag kommer inte ens ta tiden till att åka till Liden med. För att, nej. Alltså den affären är inte bra. Alltså jag är så trött. Så trött. Vi ses imorgon istället. Alltså ibland så blir jag så sjukt trött på mig själv. Jag hade två saker som liksom är det viktiga jag ska göra idag. Och det är att jag skulle försöka bli färdig med min inlämningsuppgift. Den ska in på söndag. Det är fredag idag. Men jag ville bli färdig med den idag för att ikväll har jag inte tid för att vi ska iväg. Och nu i natt så ska Sebbes syster och hennes pojkvän sova över här. Och de ska stanna imorgon också liksom. Så då blir det lite tid som försvinner till att göra saker jag behöver göra. Och imorgon hade jag egentligen behövt redigera den här vloggen. Så jag har liksom så här, jag har mycket att göra. Och inte så jättemycket tid. Men ändå så gör jag inte vad jag ska. Och det som är det jobbigaste, det är ju det här att jag vet ju. Jag vet precis vad jag behöver göra. Jag vet precis vad det är som ska göras. Jag vet precis vilka steg jag behöver ta för att göra saker. Alltså ni vet, alltså jag har allt planerat. Jag vet exakt. Men jag kan inte göra det. Jag har bara suttit här. Det är det som är det jobbigaste. Alltså ni vet när man är så här jävla självmedveten om vad man själv gör. Men man gör ändå precis tvärtom. Istället för att göra det här också så börjar jag på andra saker. Och sitter och gör det istället när det egentligen inte är prio just nu. För det hade jag kunnat göra en annan gång. Men nu, en positiv sak som jag har fått reda på nu, det är att jag har fått min andra tid till min ADHD-utredning nu i alla fall. Och det var jättebra för att den hamnar också på en dag när jag inte har skola. Så det är skitsamma liksom när på dagen det är, jag kan gå på det liksom. Så det var så himla skönt, för det har ändå gått och oroat mig lite över. Men det var jätteskönt att det hamnade på en dag där jag liksom inte... Ja, så att jag inte behöver boka om tiden helt enkelt. Skitbra, jättenöjd med det och förhoppningsvis så blir det färdigt den här gången. Eftersom Madde och Leon ska komma idag så behöver vi liksom städa upp lite. Så att det inte är så himla... Alltså det är inte så stökigt just nu. Inte så, men jag hade behövt dammsuga golven och städa toaletterna. Jag och Sebbe skulle egentligen göra det igår. Och Sebbe var så här, men vi gör det, kom igen och gör. Men alltså jag orkade inte igår, jag ville verkligen inte städa. Och sköt upp på det jättemycket. Och så sa jag till Sebbe bara, men vi skiter i det idag, jag gör det själv imorgon istället. Och det ångrar jag ju idag att jag sa. För jag vill absolut inte göra detta själv. Men nu behöver jag ju göra det. TikTok som jag ska spela in. Så här har jag byggt upp en liten filmstation. Och så har jag lagt allt jag ska använda där. Och så har jag försökt göra en ganska fin bakgrundsbild här. Jag hoppas det kommer att se bra ut. Alltså, nu mitt när jag satt här och filmade så drog det in världens oväder. Alltså det blir så mörkt. Det är så störigt när man så här använder... Nu använder jag ju inte helt naturligt ljus för att jag har min ring light på också. För att annars är det alldeles mörkt. Men majoriteten av ljusen som liksom lös upp rummet var ju naturligt ljus. Och jag hatar när det så här ändras. Alltså när ljuset i en hel video ändras. Särskilt när det är liksom så här en TikTok eller en reel som är ganska kort. För att då märker man ju det jättetydligt att det ändras. Det är så jävla störigt, men liksom... Alltså jag kan ju typ inte göra någonting åt det. För... Alltså jag har inget sätt att lysa upp rummet på liksom. Jag kan heller inte tända lamporna vi har där. För då blir ljuset annorlunda. Blir det mycket varmare. Ja.
Jag har liksom inte en hel studio i min lägenhet. Klockan är nu 14:35. Sebbe sa att han skulle sluta tidigare idag för att han har varit iväg en massa och sånt här. Så han skulle passa på att sluta tidigare idag. Jag vet inte, han kommer väl komma hem innan klockan 4 i alla fall. Så kommer snart Madde och Leon hit. Då är planen att vi ska beställa mat på en restaurang som ligger här i närheten. Oliven heter den. Selma har hittat sin lilla plats här vid datorn. Där trivs du. Jo. Ja. Hallå, nu ska vi till bussen. Nej, vad fan. Nu ska vi åka in till bion. Och vi ska se där, vad heter den? Där kräftorna sjunger. Där kräftorna sjunger. Det här är väldigt mycket. Nej. Köpte popcorn och sour cream. Bacon sax. Är det fortfarande bacon sax? Ja, de har bara lagt på sour cream så. Är det? Det tror jag. Fast jag tror inte det ser ut som de. Nej, för de är inte så randiga. Nej, det kan vara bara chips. Ja. Idag ska vi åka till Helsingör, till Danmark. Nu har vi anlänt i Danmark. Vi tänkte att vi skulle ha ätit där inne, men vi hade så här hittat på i våra huvuden att det var typ som ett mattorg. Men det var bara ett ställe och det var inga sittplatser. Så vi tänkte att vi ska gå till torget och äta där istället. Faktiskt en ganska kort sväng i Danmark. Men Madde och Leon hade en tid att passa. Så de behövde åka hem. Nu är vi 3 över klockan. Ja. Ja. Alltså det var så tråkigt för där vi åt mat. Alltså det var inte bra mat. Nej, det var skitdåligt. Ja, och sen... Det var jättedyrt. Ja, det var jättedyrt. Och jag visste om ett ställe som jag har ätit på innan. Rib House. Ja. Som liksom, det är typ samma prisen där vi käkade. Och det är mycket mat och det är god mat. Ja, vi gick förbi och så satt folk ut och åt och så såg man... Deras mat och där var typ det vi åt. Fast salladen var inte så att 2 år gammal. Nej, det var typ mycket mat för vuxen person. Ja, och det såg jättegott ut så vi ångrar ju matstället vi valde. Men nu vet vi vad det är vi ska gå till nästa gång vi gör. Ja, nästa gång vi är i Helsingör ska vi äta på Rib House. Ja. Yeah. Nu är jag jättetrött. Jag har ju också en inlämningsuppgift som jag måste bli färdig med. Så jag tänker att jag säger hej då till er här och nu. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hej då!